upp. Det finns också där. Vitt skjuter mitt på Sindberg. I Örebro Syrianska form av Turan och Bell. Här kommer inlägget, det är bra, men nicken kommer på ytan här mot Salsinovic. Ja, inte dumt alls, men får inget. Ja, Jeva gör det riktigt bra. Hittar en boll på ytan. Den där bollen är mums, Filibabba. Och Turkan med en chans. Stolpe ut! Frisparken för Sylvia. Näström är där och ja. Tesfaye gör inga misstag. Sylvia tar grepp om den här matchen och gör... Olausson. Ja, den är bra mot bortre. Ja, den tar i virket faktiskt. Ja, den är inte alls dum här då. Ja, han får inte till avslutet. Den går skren. Vänstersidan Aziz. Aziz får boll. Aziz går på skott. En bit över. Från den här matchen för Örebro Syrianska. Just nu alltså Sylvia ledning. Och det där skottet är strax utanför utav. Johansson gör sig spelbar centralt. Istället slås den långa bollen. Ja, det är inte långt. Den alldeles ensam. Och så kommer Syrianska här. Ingen straff för Karlsson. Förväntar sig ett inlägg. Det kommer ett inlägg. Ja, det där är bra. Han klubbs bort totalt. Berhage. Bort bortre. Ja, den är bra! Och